faktiskt. Då får de ju de var där på gamlingen. De bara... Det är inget som är mer starkare. Nej. Men aning kan jag hjälpa dig lite. Jag hade en liten visp. Ja, jag har den. Det är bra. De är klara så de ska bara läggas upp i någonting. Okej. Det är för att de har fått ut. De börjar plaka någonting. Och han hänger ner på golvet. Så sparkar han. Tre slag på motivet och ändå. Men vi blev lärare. Det är väldigt bra. De var bra fly på dem. Ja. Mm. Så det är inte så lopp på dem. Kom, Fiko. Då går vi. Jo, men så bor de med. Nej, vi kan inte stå här vid spisen. Mamma står och lagar maten. Nej, det är inte säkert. Vadå, är en stor tur? Du ska inte suga. Ja, det är en extra försäkring. Nej, inte nu. Jag har precis stoppat in mig. Ja, jag spelar in. Jag spelar in. Har ungarna själva? Ja, hoppas jag. Ja, visst. Då kommer äta frusna bitar direkt.